Gothenburg. Before we start today's service, I would like to inform you about your safety. In case of fire or other occasion due to which we might have to leave the building immediately, there are three emergency exits. One where you all came in, another one on the opposite side, and one in the back of the church. And our meeting point is the green area here outside Drottningparken, where we were before. The service will end at 11:15. After that, there's enough time for those who want to walk to Gustav Adolf's Torg. But you're also warm welcome to stay with us here for a cup of coffee and a cake. And now we will start today's service by ringing the church bells.
I Guds den treeniges namn. Amen. Grattis Göteborg. Här har människor från olika delar av världen, med olika bakgrund, med olika första språk, levt och arbetat tillsammans i 400 år. Och det ska vi fira idag. Och vi gör det med en festgudstjänst här i Tyska kyrkan. Det var så man också gjorde för 100 år sedan, när staden fyllde 300 år, när man fick skjuta upp firandet med 2 år på grund av en pandemi, spanska sjukan. Då samlades man också till festgudstjänst, till jubileumsgudstjänst här. År och århundrade går. Men vad är det som består? Vad är det som står emot tidens tand? Aposteln Paulus skrev de välkända orden: nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre. Och han har kommit till insikt om att störst av dem är kärleken. Halleluja, prisa Herren min själ. Jag vill prisa honom så länge jag lever. Lovsjunga min Gud så länge jag är till. Lita aldrig på mäktiga män, människor som ingen hjälp kan ge. Hur ska man kunna tro på en Gud som man inte kan se? I min skola känns det som att religion inte spelar någon roll. Det brukar vi inte prata om så mycket. Jag skulle önska att vi fördjupar oss mer i frågor om tro. Människan ger upp andan och blir jord igen. Då går dess planer om intet. Lycklig den som har sitt stöd i Jakobs Gud och sätta sitt hopp till Herren, sin Gud. Stöd. Det hade jag önskat mig när jag som barn flyttade till Sverige.
Då var jag den första invandraren på hela skolan. Jag kände mig inte alltid så välkommen, även om jag inte ens hade en annan religion eller såg annorlunda ut än de andra. Jag hoppas att Göteborg blir en stad där alla känner sig hemma, oavsett tro, utseende eller ursprung. Herren har gjort himmel och jord och hav och allt som finns i dem. Han sviker aldrig sina löften. Han ger de förtryckta deras rätt. Han ger de svältande bröd. Herren befriar de fångna. Herren öppnar blinda ögon. Herren rätar krökta ryggar. Herren älskar de trogna. Herren ger främlingar skydd, stöder faderlösa och änkor, men korsar de ondas planer. Med skydd önskade jag mig för flickan som blev knivhuggen här i Brunnsparken. Då kändes våldet som bara hade varit i media väldigt nära. Som tur var fanns det någon som grep in. Om något liknande skulle hända nära mig hoppas jag att jag också är modig nog att hjälpa. Herren härskar för evigt. Din Gud, o Sion, från släkte till släkte. Halleluja. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Nu och alltid och i evigheters evighet. Amen. Thank you.
I Kristus har Gud förbarmat sig över oss. Så låt oss lova Gud som ger kraft åt den som vågar tro, som gör oss uthålliga i hoppet och uppmuntrar oss att möta varandra med kärlek. Vi reser oss. Paulus brev får vi insyn i församlingen i den antika staden Korint. Man var inte alltid överens. Ibland förde man hetsiga debatter om vad man ansåg vara rätt eller fel. Mycket påminner om vårt samhälle idag. Jag läser ett stycke ur Paulus första brev till församlingen i Korint. 13 kapitlet. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk. Den brusar inte upp. Den vill inget, något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den.
Allt tror den. Allt hoppas den. Allt uthärdar den. Men nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre, och störst av dem är kärleken. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. ...1923 firade Göteborgs stad 300 år på ett storslaget sätt. Med jubileumsutställningen då så ter sig väl festen i Frihamnsparken och en ny bro över älven som ganska modest. Kanske lite snålt skulle någon säga. Mycket av det som vi idag betraktar som typiskt göteborgskt kom ju till den gången. Det är Liseberg, det är Götaplatsen, det är Kungsportsavenyn, det är Poseidon, Konstmuseet, Botaniska trädgården, Svenska mässan. Satsningen vittnar om att det fanns mycket kapital i Göteborg för drygt 100 år sedan.
Men samtidigt som staden firade och tog emot många internationella gäster så fanns det också ett annat Göteborg. Ett Göteborg som var mycket fattigt. Människor som levde trångt och hade nästan ingen tillgång till sjukvård eller rent vatten. En stor del av människorna i staden var då arbetslösa. Bara några år tidigare så var det hungerkravaller i Göteborg, det som har kallats brödupproret. Jubileumsutställningen stack i ögonen på många den gången. Och för att gjuta olja på vågorna så anslog kommunfullmäktige 100 000 till de som var arbetslösa. På den här tiden så hette min företrädare Edvard Herman Rode. 23 var han 74 år gammal och hade varit biskop i 35 år. Det där var en synnerligen envis man, får man säga. För under hela sin tid så hade han strävat efter att starta en utbildning för diakonissor i staden. Han hade sett betydelsen av deras arbete i Norrköping där han hade jobbat som kyrkoherde. Det fanns några i Göteborg som var utbildade på Ersta i Stockholm. Men givet den nöd han såg i staden så menade han att det var dags att starta en utbildning här. Rode hade goda kontakter i staden med de som satt på pengar. Hans största problem, vilka var det? Jo, det var prästerna. De såg naturligtvis fattigdomen och många gjorde säkert också stora insatser för sina församlingsbor. Men de ville inte ha en fristående förening som utbildade diakonissor som skulle arbeta i församlingarna. Var det verkligen en uppgift för församlingen att bedriva diakoni, att uppsöka människor och ge vård? På 100 års avstånd så kan ju det där te sig ganska märkligt. Men Rode, som i övrigt var en mycket konservativ man, han var helt nydanande i synen på kyrkans och församlingens diakonala uppdrag. Han menade nämligen att det kunde inte bara handla om enskilda kristnas goda gärningar. Det här var en uppgift för hela kyrkan och hela församlingen. Och han var envis. 1923, samma år som jubileumsutställningen, så öppnade Göteborgs diakonissanstalt det som vi idag känner som Bräcke diakoni. Man blir imponerad av uthålligheten, pragmatismen, men också den teologiska klarsynta blicken. Men nu består tro, hopp och kärlek. Dessa tre och största av dem är kärleken, hörde vi för en stund sedan. Paulus, han skriver ju det där för att bringa ordning i en väldigt oredig församling. Kärleken är störst, säger han. Det spelar ju ingen roll vad ni har för andliga upplevelser eller hur mycket ni kan. Om ni saknar kärlek är ni som en ekande brons eller en skrällande symbol. Fint bildspråk. Men Rode, han knäcker ju den där koden som Paulus skriver om. I Göteborgs stift för 100 år sedan, då var det många som trätte om den rätta läran. Och som också var uppdelade i partier, precis som i Korint. Vem var den rätta läraren? Men vart tog kärleken vägen? Undrar både Paulus och Rode. På 100 år så har mycket hänt i Bräckes historia. Idag är det utbildning och vård på kristen grund som man ägnar sig åt. Tittar jag ut över vår stad så kan jag ju också konstatera att det har skett en makalös förändring. Kärlekens gärningar, inte minst genom sociala välfärdsreformer, har åstadkommit underverk.
och diakoni är också en självklar del av varje församlingsarbete idag. Det finns mycket att fira, vänner, i år. Men ett jubileum kan ju inte bara blicka bakåt. Vi behöver ju också rikta blicken mot framtiden och göra vår analys av samtiden. Och då vill jag understryka att vi lever i ett fantastiskt samhälle. Om vi tittar oss ut i världen så är detta bland de bästa platser som det går att bo på. Det behöver vi ständigt återkomma till när andra berättar andra berättelser. Och så samtidigt så finns det ju såklart sprickor i fasaden. På våra diakonimottagningar möter vi de papperslösa, de som inte får ekonomin att gå ihop, de som känner sig övergivna och mycket ensamma. I vår stad så finns det gängkriminalitet som hotar många människors grundläggande trygghet. Det pågår ett krig i vårt närområde och klimatomställningarna, de utgör ju ett existentiellt hot för oss var och en. Ur det perspektivet är det ju lätt att drabbas av både missmod och hopplöshet. Om kyrkan för 100 år sedan ägnade sig lite mycket åt läran och behövde se den ur kärlekens perspektiv, så kanske vår utmaning idag är att ta oss an framtiden med ett hopp som bottnar i Guds kärlek. Att säga att kärleken är störst betyder ingalunda att tro och hopp är oviktiga. Men jag tänker att vårt hopp och vår tillit behöver hämta sin näring ur en teologi som sätter Gud och därmed kärleken i första rummet. Gud är kärlek. Gud ser på sin skapelse. Gud ser på dig med kärlek. Och vi tillsammans är inbjudna att se på världen med kärlekens blick och svepas med i Guds egen passion för att den här världen, den här staden, att du och jag ska leva goda liv. I Jesu liv finns det ett mönster som säger att det finns en väg genom död till liv. Ett hoppets mönster som inte stannar vid dödens gräns och som inte flyr de mest utsatta positioner. Ständigt på nytt är du och jag kallade att älska tillsammans med Gud. Och som en konsekvens av det, ta avstånd från det som står kärleken emot. Själviskheten, hatet och lögnen. Som kristna riktar vi blicken framåt mot Guds framtid. Det som Jesus kallar Guds rike. Och som han ger oss ett smakprov på under sitt liv. Det är en framtidsvision som inte rymmer fattigdom, heller inte dödligt våld eller en obeboelig planet. Jag står helt på biskop Rodes sida. Ska vi lösa vår tids utmaningar så räcker det inte med enskilda människors goda handlingar. Gemensamma problem kräver gemensamma lösningar. Och det är hela kyrkans uppgift att tala och leva hopp. Men då är det också viktigt att inse att kyrkan består av människor. Det är du och jag som utgör kyrkan. Det är du och jag som måste ha modet att agera för en rättvis och trygg stad. Och se till så att havsvattennivån stannar på en nivå så att människor kan fira den här staden också om 100 år. Det var bara en handfull diakonissor som utbildades i början. Men de skapade en rörelse som kom att omdana inte bara enskilda människors liv, församlingslivet, utan faktiskt så bidrog de till att hela och göra vår stad
till en bättre plats att bo på. Låt oss tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.
när vi nu ber för vår stad, så stäm gärna in i omkvädet efter varje förbönsärende, det som finns i era programblad. Gud, du som är kärlekens och hoppets Gud, till dig kommer vi med vår bön för vår stad, vårt land och den värld vi lever i. Så många olika människor, så många sätt att tro och tvivla på. Hör vår bön. Sänd oss ut. Läk din stad genom oss. Ge oss mod att prata mer om vad vi tror och vad vi tvivlar på. Vi ber för fred mellan människor med olika religioner, här hos oss och i resten av världen. Hör vår bön. Sänd oss ut. Läk din stad genom oss. Vi ber för att vi ska vara öppna för nya människor i vår stad. Vi hoppas att de som kommer ska vara nyfikna på oss, men även att vi ska hälsa dem välkomna. Var hos dem som tvingas lämna sina hem och låt dem känna sig hemma hos oss. Hör vår bön. Sänd oss ut. Läk din stad genom oss. Ge oss mod att gripa in där någon behöver vår hjälp. Var nära dem som drabbades av tågolyckan i Indien. Hjärtat som står här i Brunnsparken. Låt det bli en symbol för hur vi ska möta varandra här hemma och i världen. Om detta ber vi särskilt inför kommande West Pride-veckan. Hör vår bön. Sänd oss ut. Läk din stad genom oss. Alla våra böner innesluter vi i orden som vi läser tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Thank you.
Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss gå i frid.